Upplandsderby. Stadskampen har packat upp hela sin cirkus ner i södra hamnen i Luleå. Och det är väl en sådär en, ja, 15 grader i luften kanske. Vi har tagit bort lite isflak i poolen för att deltagarna ska kunna göra sina prestationer. Men jag känner ändå att stämningen här är så varm, så jag tror jag tar av mig jackan, Staffan. Ja. Vi bjuder på det. Jag måste säga att det går väldigt, väldigt snabbt här på uppdragsplatsen. I alla fall med de här lite mindre sakerna. Först på plan var ni, vad heter ni? Daniel. Robert. Och det här är en? Äggkokare. Äggkokare. Känns det som det behövs egentligen? Ja. Har du använt den någon gång? Jo. Du har det? Många gånger. Ja, du säger bara hårdkokt eller löskokt? Nej, det vet jag inte. Vilket är godast, det vet du inte. Vilket sån, vad tycker du då? Löskokt. Löskokt, jag är en hård typ sådär. En sackosäck, ja. Väldigt skön, matchar jackan, vad heter du? Siv. Siv, använder du den här eller är du mest prydnad? Nej, vi var på åt middag, så att jag tog med den. Okay. Vet de om det här på middagen, ja, eller bara? De är här med gökuret också. Och vi går genast till gökuret. Härligt, det här tycker jag, det är lite kitsch-snyggt, alltså. Där kommer en gungstol i bakgrunden. Vad heter ni? Annika. Annika. Använder ni det här? Kuckelikuvar den ibland? Den är lite gammal just nu, men jo, ibland. Men nu kan du hänga upp den på en hedersplats och skriva känd från TV på den. Ja, det får vi göra. Så det går jättebra här på uppdragsplatsen. Vi har ju vissa stora hörnsoffer och grejer och flaggstänger som jag är orolig för. Men nu ska vi hålla balansen, tror jag, ovanför poolen. Ja, jag sitter här och har lite skönt i gungstolen. Och du har ju faktiskt hamnat riktigt på första parkett. Vad heter du? Bea. Bea, och du har en liten gungstol. Ja. Använder du den? Nej. Nej, det är min mormors. Bodde du i närheten? Du konkar ner själv. Där uppe på den lilla balkongen. Så ni har kunnat kika ut här hela dagen och sett hur stadskampen har byggt upp? Jajamän. Alla kompisar ringer. Ser du något? Händer något? Jo. Ser det ut som på TV då? Ja. Det är också där. Så där. Jag ska gå vidare. Det är någon som äger den här stora gungstolen också, antar jag. Och det är ni. Ja. Broderar ni också? Det känns lite som det hör ihop. Man ska sitta och fiffla lite. Det tror jag knappast. Vad gör ni i gungstolen då? Gungar. Gungar. Helt galet. Men det är våran. Det är inte våran. Det är det ni. Titta, nu kommer det fram. Kerstin Svedsberglund som äger den. Kerstin, supersnygg. Vi går vidare. Äggkokarna vi pratar med. Den här, en tamburmajor heter det. Vad heter du? Maria. Maria. Står den hemma hos dig? Nej, min mamma jobbar på Skogsvårdsstyrelsen där uppe. Och där stod den? Tror ni de blir arga då när vi har lånat den? Nej. Det är klart de inte blir, för det ska vi klara uppdrag. Och det här är faktiskt en supertuff lavalampa som matchar din jacka lite. Är det en tanke med det? Ja. Härligt, vad heter du? Stara. Och du heter? Charlotte. Gud vad kul att ni kom. Nu tycker jag vi delar upp ett ute till uppdrag. Vad tycker ni? Ja. Ni kanske kan springa hem och hämta något mer. Rolf, det går ju superbra det här. Det går väldigt bra. Nu kommer också ett badrumsskåp, säger jag. Badrumsskåp är på väg. Jag är mer orolig för hörnsoffan och badkaret och flaggstången. Nu. Okej, uppdrag nummer två. Luleå får i uppdrag att inom 45 minuter presentera 45 stycken jägare i full mundering med trofé, medtag ej vapen. Ja, här har jag så trevligt. Nu sitter jag i ett badkar. Jag älskar att bada, men det borde vara lite varmare vatten i. Vad säger du? Ja. Men det är inte ditt badkar, det är ert badkar. Kom till mig. Vem är du? Jan Lundqvist. Och det här används inte, eller har ni kopplat ur det? Ja, det används inte, nej. Var stod det? På vinden. Härligt. Och här har vi ett badrumsskåp också. Vad heter ni tjejer? Frida. Evelina. Man kan ofta tolka lite hur personer är på hur städat och rent det är i badrumsskåpet. Hur ser det ut i ert... Nu blir ni nervösa. Hur ser det ut i ert badrumsskåp hemma? Städat. Ja, för jag kan inte kolla det nu. För jag antar att här är det inga grejer i. Det är inte... Ja, men det är det ju. Titta. Okej, nu snokar vi genast. Det är ju massor rakapparat. Det är inte din... Lite hårgelé. Vems är det här? Min farmor och farfars. Oj, oj, oj. De använder massa med solkräm i alla fall. Det är bra. Man ska skydda sig från solen. Nu har vi en liten kitschhörna borta. Kom.
Ni ser att det är väldigt, väldigt många som har samlats redan. Här i Lilla Kitchörnan, vi har lite hötorgskonst. Vad heter du? Amanda. Amanda, och var hänger denna fina tavla någonstans? Den ligger i garaget. Ja, men där kan den nog ligga lite. Fast nu är det också tavlan som var med på Stadskampen. Så nu kan ni hänga upp den och så har ni ett samtalsämne på middagen, eller hur? Ja. Jättefin, och fin ögonskugga har du också. Här är Kitsch avdelning 2. Vet du vad det här är överhuvudtaget? En sodastrimme. Använder ni den? Nej. Nej. Vad heter du? Viktor. Viktor, och du har med dig? Samuel. Samuel. Visst är det fint här på Stadskampenområdet? Vad säger du? Visst är det fint här? Mm. Blir du sugen att hoppa i poolen? Nej. Vem tycker du ska vinna här då? Lula. Ja, det är klart. Tycker du har en fin tröja? Vad säger du? Har jag en fin tröja? Ja, du också har en fin tröja. Vad svischar förbi mig? En hemljuva hemskylt svischar förbi. Tjusigt. Och titta vilken härlig publik som vinkar. Vinka allihopa! Vad heter hemljuva hemflickan? Anki. Anki, har du broderat den själv? Jajamän. Du har det? Härligt. Du borde ha en sån här gungskol och sitta och brodera lite. Den ryms inte i köket. Nej, du sitter i köket. För det känns som det är färre som broderar nu för tiden. Och knypplar. Kan du knyppla? På slöjden en gång. Jag kan också knyppla, skryter jag lite. Ja, får jag komma förbi? Ska du gå fram till brevlådan? Hej, brevlådeflickan. Hallå, hallå. Är det någon brev i? Ja, det är krav här. Och från Kronofogden, 3 brev. Och, ja. Okej, okay. Ja, vi stänger. Inga kärleksbrev då? Jo, de ligger också där längst ner här. Mm. Men den här är omonterad och alldeles ny, ser den ut som. Ja, det behövs ingen i en lägenhet. Jaha, så det här är drömmen om ett hus. Du har i alla fall en brevlåda om någon skulle fråga om du vill flytta till ett hus. Ja, precis. Men det lär dröja ett tag. Det går bra i tävlingarna. Vad tror du om uppdragen här? Ja, perfekt tror jag faktiskt. Känner du någon jägare? Ja, hela halva min familj. Men jag kunde inte dra hit alla dem. Jo, känn grupptrycket nu alla. Tveka inte en sekund. Vi behöver massor med jägare hit till uppdragsplatsen. Nu är det dags för musik. Och det här är musik som man absolut inte kan stå still till. Så jag lovar att hela Luleå kommer dansa. Och jag hoppas ni där hemma reser er från tv-soffan. Nu är det dags för Mendes. Shut your mouth! Ja. Jaha, här är vi på uppdragsplatsen och jag står och pratar med Ingrid som du har på dig träningskläder fortfarande för du har varit ute och cyklat. Jo, budkavle. Pensionärerna, SPFs budkavle som går ända från Kiruna och ner till Rättvik i etapper. Ja. Och jag cyklat mellan Mockträsk och, ja vad heter nu då? Visst, vi skiter i det. Ja, det är några mil. Ja. Oh, du cyklar några mil? Nej, en mil. Ja. Regnar det på dig då? Ja, det kom en skur. Men vi var regnklädda med stövlar och allting, så det var inga problem. Nej, visst. Du Ingrid, ska du ta hålla upp den där bakmaskinen nu så vi är klart? För att det har kommit hit en hel del folk med mixrar och allt möjligt. Så man ska förstå vad det är. Men kan du förklara lite? Det här var ju alltså årets... Du kan öppna den. Den är helt okej. Okay. Det här var alltså årets julklapp för några år sedan. Kan du förklara kort hur den här fungerar? Ja, just det. Man laddar den med de ingredienser som står i receptet. Och sen startar man den och sen en timer så den, man kan ha färskbröd på morgonen och man startar den på kvällen. Så det är det i princip. Det låter ju bra, men hur blir brödet egentligen? Det blir gott. Jajamensan. Det blir inte deget inuti? Nej. Inte. Och deget inuti är ju gott i och för sig. Jo, nej det är det inte. Om man följer receptet så är det helt okej. Okay. Men då har vi bakmaskinen och här har vi fått en trädgårdstomte. Tjena, vem är du? Daniel Ekman. Och vad heter tomten? Inget. Nej, det är lika bra. De brukar bara heta det. Har ni den här i trädgården hemma? Vi böjer oss ner så att han inte känner sig så ensam här. Vad säger du? Ja, vi har den hemma. Utomhus. Ja, det är bra. Och så lyser lyktan snyggt. Ja. Men han är ju ganska liten. Om det snöar mycket syns han ju inte. Va? Den är ju ganska liten. Om det snöar mycket så syns han ju inte. Ja, men sån får man ta. Alldeles riktigt. Ja, så vi har fått hit en trädgårdstomte. Jag tyckte jag såg någonting annat. Har det kommit någon jägare nu då? Ja, jag såg ett par passera. Vi ska se om inte vi kan hitta av ett par. Men framförallt har det kommit ett gäng här som tydligen satt hemma i den här soffan och mådde kanon och tittade upp på tv.
Och så plockade ni isär den och så gick ni hit och nu har vi storbildskärm. Vilka är ni? Vi är ett gäng här från Luleå som hade en fest uppe i Söderhamn här och vi hade två andra soffor på gång. Det var bara ett tyg, men vi väntade en stund när vi fick tag i en skinnsoffa så var det lite klass på det hela. Och, sitter ni och värmer upp för ikväll? Ska ni ut och jaga sen eller? Ja, det är risk för att vi gör det. Är det något bra jaktmärke centralt? Jakt håller jag inte på med, men fiske finns enormt mycket här. Ja, man kan jaga både det ena och det andra. Men det gick inte riktigt. Nej. Så att den har kommit, det har kommit en spis. Hej tjejer, har ni fått hjälp att bära hit det? Ja. Vad heter ni? Malin, Stina, Sofia. Använd spisen eller stod han någonstans i garaget? Det stod i garaget. Och pappa bar? Ja, vi bytte spisen från en lavalampa till en spis. Åh, ni hade det på gång, det är bra. Och här, titta, här har jag en. Dra inte vägen, vi kan promenera tillsammans du och jag. Det var ett stiligt ton, kom här. Kom du, kom gåendes. Var inte blyg. Ja men titta. Ta och gå bort till de andra. Här har vi äntligen fått ett barskåp. Ja. Och det här verkar vara en gammal tv du har byggt om. Nej, det är ett barskåp. Det är det från början. Låsbart. Ja titta, du litar inte på de andra familjen eller? Nej, finns bara en nyckel. Och den fungerar inte. Ja. Jaha, och titta där ligger det lite av varje. Har du även vin i barskåpet? Ja, ja visst. Vinkällare, du överdriva. Precis. Ja, det var inte snyggt, men det var ändamålsenligt. Så kan man säga. Okej, okay. Då så. Ja, vi ser det bara komma jägare. Det här är fullt med snygga troféer. Så att när vi kommer tillbaka så kommer ni att få träffa flera av dem. Titta på en del riktiga kanontorn. Och glöm inte bort nu telefon. Krangång och basket. Ja, här saknar vi en våningssäng och vi saknar en hund med en riktig hundkoja. Men vi är bland jägarna och där har vi alla möjliga troféer och vi har hundar. Alla möjliga sorter. Vad är det för sort vi har här nere? Ja, det är en riktig blandras mellan finspets, norrbottenspets och gråhund. Okay. Och vad heter hon eller han? Hon heter Frida. Hon är 8 månader så det är bara en liten valp. Okay. Härligt. Och det finns annars, här har vi en vadå? Orre. Jagar du själv? Jajamensan. Sen var pytteliten. Håller på älgjakt också? Va? Jagar du älg också? Ja, det kommer till hösten. När jagar man orre egentligen? Det är alltså nu på hösten och på våren. Vad är det för skonk som står upp där? Äkta hartass. Ja, som ska ge Luleå tur och det är möjligt att det kan fungera. På vägen här så ser vi... Ja, dels så ser jag en liten näckorre. Är han äkta den där verkligen? Jajamän, det är han. Det ser ut som han har blonderat svansen. Ja, men du vet, det var en kull med såna här. Ja, en hel kull. Jajamän. Bra, och här bredvid står någonting, och det här är intressant, om du håller upp din trofé där. Det ser ut som du skulle stå på ett annat ställe. Men nu vet jag att det finns ett område i Sverige, det i Västergötland, där det är tradition att skjuta av julgranen. Det är faktiskt sant, så att det här är en trofé också. Så att här artar det sig väldigt bra alltså ibland de här. Jag såg också, ni som hade jättefina horn, där har vi enormt fina horn. Hur många taggar är det där? Jag ska försöka ta mig in. Hur många taggar pratar vi om? Du, det är 16 stora vassa taggar. Ja, och hur många har du? 16 lika här vet jag. Om man räknar poäng, vem har mest då? Förlåt? Hur många poäng är det på den här kronan? Ja, det är nästan guld hör du. Jag har inte poängräknat det här, vet du, men den är värdefull för mig. Och det är det viktiga. Du stod och räknade också. Hur många fick du ihop till? Den är jagad på rätt mark i alla fall. Ja, det, vi går aldrig in på det för det blir jävligt kinkigt. Då. Jag tror vi ska flytta oss bort till granarna. Det är någon som tittar på mig ovanför dig. Är det en riktig räv det där? Ja, det hade varit en riktig räv. Ja. Det är inte någon som har slagit ner på ditt huvud en vinter och du kände aldrig av honom för det varit vår och varmt. Nej, jag är som expert på räfångare. Ja. Expert på det, då rör vi oss bort. Om vi tittar här, det här ser ut lite grann som i en Shakespeare-pjäs som heter Macbeth. Där en hel skog rör sig fram emot slottet Dunsinane. Och här har en hel skog rört sig framåt. Ser ni vad mycket vackra granar? Håll upp dem så vi ser vad det lyser om dem. Så även här så har man alltså... Och del har enormt stora granar och de har packat upp dem och de har stått och broderat här och det är några minuter kvar och det fattas fortfarande lite grann. Så att våningssäng behöver vi få hit, vi behöver få hit hundkoja och en hund också och vi behöver nu ha Luleå i gungan. Jag är grymt imponerad. Ja, faktiskt.
Och det som fattas fortfarande här, det är hundkoja med hund, och det fattas en våningssäng. Men nu ser jag ju att det kommer en hundkoja. Eller också är det en hel sommarstuga. Nej, det är en det är faktiskt en hundkoja som det kommer ett ordentligt gäng med. Och de har en lassi med sig där också. Så här bärs det fram, men våningssängen fattas alltså. Det enda som fattas av uppdrag nummer ett, det är våningssängen. Och man kan ju undra om de här har gått i buret när hela vägen, men förmodligen så har de fyllt på en liten bit. Så jag har sett ner den någonstans. Ja, ställ den här så vi inte syns. Så där. Jaha, vem är ansvarig för den här? Vems hundkoj är din? Ja, hej. Vad heter du och vad heter jycken? Mats och Karaoke. Ja, Karaoke är väl ett ovanligt namn på en kille. Det är hund som heter det. Okej. Den här verkar vara för 200. Nej, det är lite fönster ut. Precis, det är en tvåvåning, en tvårummare kan man säga. Har du byggt den här själv? Det är min svärfar tillsammans med min sambo. Trivs hundarna i en sån här? Känner de inte sig instängda inte? Det är därför de har gjort fönster kanske? Precis. Ja, nej, de trivs nog rätt bra. Ja. Och hur är det nu med att ha en sån här collie? De var ju väldigt populära på 40- och 50-talet. Vad är de bra för idag? Är det en ren sällskapshund det här? Ja, absolut. De är roliga och de är busiga och det är som ett barn. Men man kan valla lite får om man har några. Absolut. Bra, det har kutat och du flåsar och vi har 2 minuter på oss. Vi tittar där borta och det ser ut att vara riktigt bra med granar. Om jag tittar åt det här hållet så kan jag också se, håll upp lite troféer åt mig så vi ser lite variationer här. Vi ska gå bort och titta lite grann på troféer. Alla tider, så är det en som har tagit stryptag på en stackars orrhöna ser ut som. Vi ska flytta oss in lite grann här och titta. Du, den där verkar ganska nyjagad. Nej. Dytinan kanske? Nej, nu har den frusen fortfarande. Och så har den tupp. Ja, den tupp, ja just det. Men du har skjutit den själv? Ja. Och här borta ser jag en mård som tittar på oss lite nyfiket. Är det här någon som du har jagat själv? Jajamän. Ja, nej, jag är uppe i ovanför Boden. Lite grann ovanför Boden har vi någonting. Här sticker upp en riktig bjässe. Också halvfrusen. Vad har vi här? Det är en tjäder. Den är från Västerbotten. Okej, okay. Den är från Västerbotten. Och vi har 1 minut på oss att försöka få hit en våningssäng. Och vad har vi i övrigt? Vi har lite små troféer att visa upp. Men titta, vem kommer om inte på upploppet? Och vi är inne alltså, som ni ser. Det är 40 sekunder kvar. Om vi går in så ska vi se. Jag undrar om inte detta är lösningen på det allra första uppdraget. Det är alltså 34 sekunder kvar och in på upploppet kommer det här 2 våningssängar. Det är ingen hejd på det hela. Fortsätt hitåt, kamrater. Över hitåt. Åh, det är 20 sekunder kvar. Då kommer, vad heter ni? Vad heter Inger? Linnea. Är det dina dockers säng det här? Nej, det är syrans. Har du så liten syrra? Ja, och hej, vad heter du? Sofia. Har du legat riktiga barn i den där eller är det bara dockor? Dockor. Har du lekt med dockor här också? Nej. Det är där! Titta! Nu kom våningssängarna! Och då Rolf, kom och ställ det här. Jag vet att du står och ser orolig ut. Du flackar med blicken. Om vi nu tar det här kronologiska meddelat. I och med att det kom nu inte mindre 2 våningssängar med 20 sekunder kvar. Så har Luleå klarat uppdrag nummer 1. Och om vi tittar bortåt, upp med hornen och allting, så kan vi se att här är åtminstone 45 jägare med troféer. Uppdrag 2 klarat och tittar vi åt andra hållet så ser vi att alla granar som behövs är också här. Luleå klarat alla 3 uppdragen. Grattis! 3 bollar samlade, oerhört viktiga.